5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 5, minus 30. Höger 2, nyper något. Krön till vänster 2. 40, höger 4 plus. 30. Vänster 4 plus 60. Vänster 5 minus till höger 6, 60. Förbi vägskäl, höger 5 minus 60, vänster 3 plus. Vänster 3 plus är alltså 80, höger 4, nyper minus 50. Höger 6, omgående, vänster 5 halv lång, som nyper 4 minus och smalt. Nyper 4 minus och smalt. Till höger 5, till vänster 5, öppnar och håll in över lyft. Smalt till höger 6, krön till vänster 4 plus 60. Över krön och nyper något. Till vänster 5 minus. Vänster 5 minus, håll in över krön. Till kort höger 4. Till vänster 5. 50. Höger 5 minus över krön. 120. Vänster 2 över krön. Sten ytter. 120 efter det. Vänster 2. Sten ytter. Till höger 3 plus. Till vänster 5. Lång, nyper något över litet krön 50, höger 5 minus, nyper till vänster 4 plus 180. Höger 4 plus 60, vänster 5 till sen höger 3 plus. Sen höger 3 plus här framme alltså. 60, vänster 5 till höger 4 plus 180. Så höger 1 minus i vägskäl sen. Förvarningen om vi passerar. 40 meter, vänster 4 plus 60. Bra Martin. Alltså vänster 4 plus 60 och så vänster 4 plus 80. Sen höger 3 plus över krön, sten inner. 100. 4 minus 40. Vänster 5 minus till höger 5 över krön, nyper minus till vänster 5 minus till pass upp höger 3 plus. Höger 3 plus här nere. 50, vänster 5 över krön. 100. Vänster nyper minus. Minus 80, sen höger 4 minus. 80 meter här, sen höger 4 minus till vänster 5, 80. Och så vänster 3 plus, 80 här efter, vänster 3 plus, sten ytter, 100. Höger 5 minus, öppnar, prångt, över krön 60. Höger 5 lång, nyper över litet krön 50, höger 3 plus, 50 meter, höger 3 plus, 40. Håll vänster, över krön 100, varning, vänster 4, ner, nyper 2, sten ytter. Till höger 3 plus, sten inner, 30. Öppen vänster 1, öppen vänster 1 här alltså, till höger 3 plus, över krön, som nyper något. Till vänster 5, över krön, 60, höger 3 plus, 50, vänster 5. 60, krön 50, höger 4 plus, 80, höger 5 över krön till vänster 3 plus, över krön, trångt till mål. 40, höger 6, till pass upp, lyft, bra. Tack.